Välkomna till Traktornytt. Idag är vi på veteranplöjning i Cornettgården i Vretakloster. Och nu kommer ni få njuta av några sköna veteraner. Närmast bakom mig kommer en T800 i skön stil. Varsågoda! Men först ska vi ta en närmare titt på en lite ovanlig dragare på en veteranplöjning, Volvo BM T500. Hasse William har en T500 årsmodell 1975. Han har ägt den i 25 år och tycker den är smidig. Traktorn använder han till att dra båtar på ett båtvarv. Den lilla vändradien uppskattas då och att man ser bra bakåt, vilket man inte gör i en modern traktor, berättar Hasse. Växlingen har varit ett gissel för en del ägare av T500, men Hasse William har inte upplevt att det är så mer än en gång. Vajrarna har han aldrig behövt justera. Man får mata växlarna bestämt och konsekvent. Det får jag göra när jag drar tunga båtar, säger Hasse. En ganska ovanlig traktor i Sverige är Valmet 702. Föraren uppskattar hytten och en bra ergonomi, som Valmet var ganska tidig med. En återförsäljare i trakten sålde Valmet och den här är från 1979. En fyrcylindrig motor på cirka 75 hästar gör jobbet. 702 fanns även med fyrhjulsdrift. Med turbo kallades modellen 702S. IH454 är en kusin till Volvo BM T500. IH och Volvo samarbetade ju i mitten av 70-talet. Och 454 var förresten påtänkt som bas i en mindre Volvo BM-modell. Den som vill veta mer kan se filmen IH-avtalet som kunde ha blivit mer här på kanalen Traktornytt. T500 delar även motortyp med MF175. Den fyrcylindriga Perkins-motorn på 3,9 liter finns i båda traktorerna. Två stycken Volvo BM T800 plöjde runt samma teg. Kanske det såg ut som på den tiden när ett stort gods hade köpt två stordragare.
Jorden och kornstubben ställde till det lite för plöjarna. Det fastnade ordentligt på vändskivorna. Men när jordarten blev en annan flöt det på i god gammal stil. Kornettgården i Vreta kloster är ett privat museum med en stor samling av nostalgiföremål.